Då sätter jag igång med Maxima sätter in uttrycket då. Parentes 2 gånger a, slut parentes. Delat med parentes oj, parentes, 3 Multiplicerat med b sådär Multiplicerat med 12 dividerat med a. så. Sedan så sätter jag en, ett semikolon för att säga att beräkningen är klar. Trycker Ctrl och Enter så får jag 8 genom B som är det Maxima säger är förenklingen av det här uttrycket.